Vilken hjälp du kan få hos oss beror på vilka besvär du eventuellt har. En del önskar komma till oss främst för att få veta vad som har gjorts vid omskärelsen. Att få genomgå en undersökning och få information om anatomin. Andra kan ha olika fysiska besvär. Till exempel att det tar lång tid att kissa eller en känsla av att urinblåsan inte blir ordentligt tömd eller att kisset kommer ut i flera strålar. Vissa har menstruationsproblem som smärta eller svårigheter att få ut mensblodet. En del har ont vid eller svårt att ha omslutande vaginala samlag och genomgår gynekologiska undersökningar. En del söker vård för att de har sexuella eller psykologiska problem som de härrör till könsstympningen. Det är också vanligt att gravida kvinnor söker för att få en bedömning om könsstympningen och om den kan försvåra en vaginal förlossning. Efter att en läkare och du har pratat blir du erbjuden en gynekologisk undersökning. Du kan få titta med spegel och på så sätt följa med vad som undersöks. Det räcker oftast att läkaren bara tittar, så undersökningen är inte smärtsam. Om dina besvär beror på att du har genomgått en så kallad faraonisk omskärelse eller infibulation där blygdläpparna satts ihop och bildat en hudbrygga som täcker slidöppningen och urinrörsmynningen är det möjligt att få hjälp genom att göra en öppningsoperation, en så kallad defibrillering vid ett senare tillfälle. Denna operation går till så att läkaren öppnar upp hudbryggan som skapades vid könsstympningen. Hen sätter stygn i kanterna på båda sidorna vilket gör att det läker snabbare, gör mindre ont och förhindrar att hudkanterna läker ihop igen. Stygnen sitter kvar i ett par veckor och försvinner sedan av sig själva. För att det inte ska göra ont vid öppningsoperationen får du lokalbedövning innan ingreppet. Du kan gå hem direkt efteråt. Det går bra att göra operationen även om du är gravid eftersom det inte påverkar barnet. Mensvärk är vanligt och behöver inte bero på att du är omskuren. Det finns bra smärtlindrande läkemedel och även hormonbehandling om det skulle behövas. Eftersom läkaren du träffar är en gynekolog kan du också få hjälp med andra gynekologiska besvär eller åkommor som rikliga flytningar, klåda, cystor på äggstockarna, muskelknutor i livmodern, klimakteriebesvär, framfall eller provtagning för könssjukdomar och cellprov. Du kan även få hjälp att få preventivmedel utskrivet. Om du har behov av stödjande och bearbetande samtal efter erfarenheten av könsstympningen kan du få träffa en kurator på mottagningen eller få en remiss till psykiatrin. Diverse sexuella besvär är vanligt och det finns hjälp att få för det också. Dels i form av rådgivning och information från läkaren du träffar, men också på efterföljande besök hos en barnmorska som är specialiserad på dessa frågor.